Tjena, tjena. Jag tänkte spela in en video om det är så att vi funderar på att dra ihop bilträff slash cruising. Med såhär, ja, äldre bilar och sådana här, typ. Lite, ja, de äldre bilarna i alla fall. Typ sådana som kommer där och den där. Ja, ni fattar mig i alla fall, så... Vi ska se om det finns några som kanske vill vara med och delta, så kan ju... Ni kan ju skriva i kommentarerna, och sen kanske ni kan ju adda min... Skype med. Ursäkta för det där. Fan, känner ni. Men i alla fall, oj. Ja, vi funderar på att ta evenemang då som... Men vi försöker se om det är några som, hur många som vill vara med. Om det drar ihop. Så tänkte jag, då kan jag skriva i kommentarerna. Och så lägger jag in min Skype då, som är Stefan.Sixel. Och jag skriver ner det i, vet du det, beskrivningarna skriver jag i det. Men i alla fall, vi får se. Alltså, det har varit rätt kul att dra upp ett så fint gäng och sen blir jag krosa. Sen typ, ja, så. Men nej, men det jag tror det var nog allt, va? Skulle jag tro. Men jag vet inte vilken dag vi ska ha det rätt än. Men det kan vi ju... Jag tror att jag kommer lägga ut fler videos, och det kommer du nog märka när... Men... sen kommer jag då... Min polare, vi kommer lägga ut hans namn på... Vad heter det? Hans Windows Live-namn då, som ni kan lägga till honom och sen joina er via honom. Så... Ja... Men vi får, ja, skriv i alla fall i kommentarerna om ni vill vara med. Det har varit kul. Men då var det allt för mig. Hejdå.